Hejsan hejsan! Det är ju Nina här och jag tänkte att vi skulle göra ett så kallat flippat klassrum, vilket innebär att ni tittar på föreläsningen innan vi ses och under själva träffen när vi ses så kan vi diskutera det här innehållet. Så, och Det här innehållet det handlar ju om samhällsekonomi. Och Man kan ju fundera lite över varför det är viktigt att förstå sig på det här med samhällsekonomi. Ni kan fundera en liten stund själva här. Jag tänker ju att det här med ekonomi och samhällsekonomi, men även privatekonomi, är oerhört viktigt att förstå sig på, eftersom ekonomi är någonting som berör oss alla. Det berör vår vardag på väldigt många olika sätt. Det påverkar oss. Det påverkar oss till exempel vilken lön vi har, hur mycket pengar, hur mycket resurser vi har att förhålla oss till. Hur staten väljer det. Hur statens skattepolitik ser ut påverkar alltså om staten vill höja eller sänka skatten. Det här med olika bidrag, prissättning av varor, räntebild. Till exempel om räntan är låg så kanske man har råd att ta lån och köpa det där huset som man önskar. Men om räntan är hög så kanske man inte har den möjligheten. så Det här med ekonomi det är ju viktigt och påverkar oss alla. Själva ordet ekonomi det kommer från grekiskans ord, som betyder hushållning. Och ett hushåll, det brukar man säga, det är en grupp människor som bor under samma tak. Till exempel en familj som bor i en lägenhet, eller en familj i en villa, eller en person som bor i en lägenhet, eller två personer i en lägenhet. Och just samhällsekonomi handlar om att hushålla med resurserna. Och resurser det kan ju vara lite olika saker, men pengar kan ju vara en resurs. Och Vi människor vi har ju alla olika behov. Vi behöver mat, vi behöver tak för huvudet, och ja, vi har ju en rad olika behov. Men sen kanske vi har också en hel del önskningar. Man kanske har en önskan om att köpa den där snygga, snygga bilen, eller en ny annan Iphone. Men problemet är att våra resurser som vi har, de är begränsade. De tar slut. Alltså vi, vi har en viss, viss mängd resurser. Men däremot så är, är våra behov och önskningar omättbara, eller omättliga. Alltså de tar inte slut, utan vi, har, vi, har vi mycket så vill vi ha mer. Och Ekonomi handlar därför om att prioritera, om att göra val, eftersom de här behoven, behoven som vi har de är omättliga, så de tar aldrig slut, utan vi vill bara ha mer och mer. Men vi, våra resurser däremot de är begränsade, så därför måste vi hela tiden välja vilka behov, vilka önskningar som är viktigast. Ska jag gå på restaurang och på kvällen, eller ska jag köpa hem en hämtpizza? Eller är det viktigare att, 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 att jag köper någonting annat, eller har jag verkligen råd med detta? Eh, hushållsekonomi och, och samhällsekonomi, det är ju ekonomi på olika nivåer. Eh, vi, har den här, eh, vi har ju global ekonomi som inte står med här, men sen har vi ju då också nationalekonomi, eller samhällsekonomi, statens ekonomi. Alltså statens hushållning, planering och fördelning av resurser. Vi har företagsekonomi och planering och fördelning av resurser. Och så är det ju din egen privatekonomi eller familjens ekonomi, som handlar om att få ihop då hushållets inkomster och utgifter. Man ska betala kanske olika former av skatt, man ska betala kanske försäkringar, el och vatten, och så har man en, kanske en inkomst, en, en lön. Och så ska man få ihop detta. Eh, när man pratar om det här med ekonomi, så pratar man ofta om det ekonomiska kretsloppet. och Här kan vi ju tänka oss att det är en kommun som eh, har funderingar på att bygga en skola. Eh, och Då kontaktar man ett byggföretag som man vill ska utföra det här jobbet. Och på det här byggföretaget så finns det ett antal anställda. Snickare och elektriker och ja, massa olika yrkesgrupper. Och de får ju lön för sitt arbete. Och för den här lönen som de får så kan de ju köpa olika former av varor, mat till exempel, men också tjänster, till exempel gå till frisören och klippa sig. Eh, och, och det som... Eh, en del av det här priset som man köper varor för, det, det, det är ju moms. Och den här momsen, den går ju tillbaka till eh, staten. Så löner, priser, skatt och företagsvinster påverkas också våra liv på olika sätt. Och här kan vi ju se det ekonomiska kretsloppet på ett lite annorlunda sätt. Och man brukar prata om att det finns fyra olika aktörer. Att vi har banken, vi har stat, kommun, landsting, alltså den offentliga sektorn och så har vi då hushåll, och så har vi företag eller olika former av handelsplatser. Och företag då, de betalar ju en viss form av skatt till staten. Och tillbaka får de olika former av samhällsservice. Till exempel kommunen väljer att bygga ut infrastrukturen så att företaget har möjlighet att ha internet eller vatten och el. Du som arbetar i hushållet, du betalar ju skatt till stat, kommun och landsting. Och tillbaka så får du till exempel barnomsorg, och vatten, och avlopp och andra saker, alltså samhällsservice. Som hushåll så kanske du sparar i en bank. och Det här sparandet gör att du får ränta på dina pengar. Men samtidigt så kanske du tar lån i banken och så får du betala en låneränta. Och Banken lånar ut pengar till företag, lånar ut pengar till hushåll, och får tillbaka räntor på det här. Så att pengar kan man säga flödar, pengar cirkulerar mellan olika aktörer. I ett ständigt flöde, skulle man kunna säga. För att förstå det här med samhällsekonomi, så är det viktigt att förstå de här orden utbud och efterfrågan. Utbud, det kan man säga att det är någonting, som en säljare erbjuder till försäljning, till exempel en iPhone, eller ja, morötter eller någonting annat, alltså någonting som man säljer. Och efterfrågan är ju då någonting, som kunden, konsumenten vill köpa. Men hur vet då företag vilka produkter de ska tillverka och sälja? Och hur vet företag vilka priser man ska ha på sina produkter? Jo, då menar de som tillhör det här ekonomiska systemet marknadsekonomi, att det är marknaden, alltså konsumenterna, tillsammans med, alltså det här med utbud och efterfrågan, att det är det som styr priset. I Varberg, där jag kommer ifrån, så har vi torgdag varje lördag, och faktiskt även på onsdagar. Och då kommer det dit ett antal försäljare och säljer saker, och jordgubbar brukar vara någonting man säljer på sommaren. Och den här killen, han har tänkt att han ska sälja jordgubbar, och han har tänkt att de jordgubbarna ska kosta 40 kronor liten Så han ställer sig där på lördagen, det är bara det att det är ingen som köper hans jordgubbar. Så när dagen är slut, så har han väldigt, väldigt, många jordgubbar kvar. Och då brukar man säga att priset ligger över jämviktspriset. Alltså att det finns ett utbudsöverskott. Och då tänker han att, ja, nej, men jag får ju sänka priset. Så han sänker priset till 30 kronor liten och så ställer han sig där nästa lördag. Och redan vid lunch så har han sålt alla sina jordgubbar. Alltså det gick väldigt snabbt att sälja jordgubbarna. Och då brukar man säga att det är frågan om ett efterfråga, efterfrågeöverskott. Alltså köparna är fler än vad det finns jordgubbar i detta fallet. Eh, och då tänker den här killen att ja, men 40 kronor är för mycket, eh, 30 kronor är för lite. Eh, så nästa gång han ställer sig på torget så, så tar han istället 35 kronor liten för jordgubbarna. Och när dagen är slut så har han bara en låda kvar. Och då kan man väl säga att han har hittat ett så kallat jämviktspris på jordgubbarna. Eh, vad är då målet med samhällsekonomi? Om man brukar säga att, mål, att det finns tre stycken mål med ekonomin. Det ena målet det är att det ska vara en ekonomisk tillväxt, alltså en välfärd. Att, att det ska vara en god sysselsättning, alltså att många har arbete. Så Sysselsättning har ju med arbets... Eh, arbets att, att, att folk är i arbete, i sysselsättning. Och att folk då, eftersom man är i arbete, att man kan köpa, att man har pengar att köpa för. Eh, och när det är så, då, då är det en ekonomisk tillväxt, och det är ett, ett ekonomiskt mål. Eh, så hög sysselsättning, att, att ha många i arbete, det är viktigt. Eh, då brukar man prata om eh, högkonjunktur, och att det är god köpkraft. Kraft. Och Sen vill man också ha ett stabilt penningvärde och en låg inflation. Så det är också ett viktigt mål med ekonomin. Värdet på den här ekonomiska tillväxten, det brukar man mäta i BNP. Och BNP står för bruttonationalprodukt. Och jag tror att ni känner till det här begreppet, fast inte det svenska begreppet, men det finns ju översatt till era egna språk. Och BNP det är alltså summan av alla varor, och alla tjänster som produceras i ett land under ett år. Och Man kan säga att det här med bruttonationalprodukt, det är ju en, ett mått på landets välstånd. Men det säger ingenting om levnadsstandarden, alltså hur människor har det, alltså alla människor, utan det är ett mått på alltså landets välstånd, men inte på levnadsstandarden, så det är en stor skillnad. Ett mått för, för levnadsstandarden har, har vi i BNP per capita istället, och då tar man BNP och så dividerar man det på folkmängden. I, I Sverige då så har vi ju 10 miljoner, och Då får vi ett mått på hur väl människor har det i Sverige, alltså levnadsstandarden. Eh, nu har jag gamla siffror här, men Sveriges BNP 2018 eh, låg på 4,834 miljarder. Eh, vi kan se här att, eh, att Sverige har haft en god eh, ekonomisk tillväxt sen 1950-talet. Det, det är kring 1977-78. Då hade vi en ekonomisk nedgång. Vi hade också en ekonomisk nedgång på 80-talet. Då var vi inne i en så kallad IT-bubbla. Vi hade också ekonomisk, ganska stor kris på, i början på 90-talet. Och också 2008-2010 där och 2012, och det här sammanfaller ju med den ekonomiska kris, som var i, i, i världen i stort, så att vi, vi i Sverige påverkas ju också utav världen i stort, men vi kan ju se att eh, den ekonomiska tillväxten i Sverige, den har varit ganska god eh, sedan 1950-talet. Eh, ekonomin den går ju i svängningar, den går upp och den går ner, och Konjunktur är ett begrepp då som beskriver den ekonomiska situationen, det ekonomiska läget. Och här kan ni se på den här bilden att, att vi har olika eh, uppgångar. Alltså det går upp konjunkturuppgång och vi har en nedgång, och vi har en uppgång. Eh, och När vi har en uppgång i ekonomin, så brukar man kalla det för högkonjunktur. Och när vi har en nedgång i, i, i ekonomin, så har vi en så kallad lågkonjunktur. Det här brukar skifta i, i, med jämna mellanrum. Att vi går mellan hög och låg konjunktur. Och Man kan väl säga att en högkonjunktur är en positiv ekonomisk utveckling. Man har en hög tillväxt, man har en stor efterfrågan på produkter, man har en hög konsumtion, folk köper mycket. Eh, och Det kan man göra för att man, är, man har ett arbete, det är en liten arbetslöshet. Tyvärr en, en fara med högkonjunktur är att, att det kan bli inflation, att alltså priserna ökar. Eh, men i och med att många är i sysselsättning, så har staten höga skatteintäkter, vilket gör att man kan investera, i infrastruktur till exempel. Eh, men räntorna kan höjas, och detta gör man ofta, för att eh, få ner inflationen. Eh, och det är ofta en ganska positiv stämning i samhället i stort. Eh, till skillnad då från lågkonjunktur, när vi har en lägre ekonomisk tillväxt, med en mindre produktion och en lägre konsumtion, på grund utav att vi har en högre arbetslöshet. Men fördelen är att vi har en låg, eller kanske ingen, inflation. Men staten får inte in så mycket skatteintäkter, och försöker då kompensera att folk ska börja köpa mer, genom att sänka räntorna. Men det är överlag en ganska pessimistisk stämning. Staten försöker ju på olika sätt att styra ekonomin, och det gör man med hjälp utav finanspolitik och penningpolitik. Så finanspolitik och penningpolitik, det kan man säga är två stycken verktygslådor för staten att använda och påverka ekonomin med. Eh, finanspolitik kan man säga, det handlar om hur staten påverkar och styr, med hjälp av statsbudgeten. Så varje höst så ska ju staten, alltså de som sitter i, i regeringen, lägga fram en budget och den här bu budgeten ska då fastställas utav riksdagen. Och är man inte överens så får man gå tillbaka och göra om budgeten, för att lägga fram en ny budget. Och det här brukar vara en stor, stor händelse under, under början utav hösten. Och det är ju regeringen då, i Sverige har vi Magdalena Andersson, som är finansminister, som ansvarar för den här finanspolitiken. Och den här budgetpropositionen, det är alltså budgetförslaget. Så proposition betyder förslag som regeringen lägger fram, och som riksdagen då ska rösta på. Alltså rösta för eller emot. Eh, när det gäller penningpolitiken, så är det ju också staten, fast i form av Riksbanken. Och Riksbanken är ju då en myndighet under regering och riksdag, som sköter den så kallade penningpolitiken. Eh, och Penningpolitiken det handlar ju om hur hög räntan ska vara, och hur mycket pengar det ska finnas i omlopp i samhället. så Penningpolitik har, har att göra väldigt mycket med det här med att hålla inflationen på en bra nivå. Alltså hålla nere inflationen. Eh, som sagt, finanspolitik, eh, eh, där har ju då regeringen statsbudgeten som är det viktigaste verktyget. Och statsbudgeten, i statsbudgeten så kan man då bedriva en, antingen en åtstramande politik, eller en expansiv politik. Och det beror lite på det ekonomiska läget i landet, vilken politik som man väljer att iscensätta, till exempel vid en högkonjunktur så behöver man bromsa. Man behöver bedriva en åtstramande... Dra ihop... Alltså tänk att du har ett skärp på dig med, i, i byxorna och så behöver du dra åt skärpet ordentligt. Du behöver strama upp, du behöver bromsa, stoppa eh, eh, vid en högkonjunktur för att hålla ner inflationen. Och hur kan man göra detta? Jo, det kan man göra, dels genom att till exempel genom att höja skatten. Höja skatter, kanske inte skatten på lön, utan man kanske höjer skatten på tobak, eller skatten på socker, eller skatten på andra saker. Och så kanske man minskar de offentliga utgifterna. Man kanske inte höjer barnbidraget, man kanske inte höjer studiebidraget, utan man kanske rent av sänker olika typer av bidrag. Men så kan man också införa eller höja tullar, alltså tullar på varor in i Sverige, eller ut från Sverige. Så det är vanligt vid högkonjunktur att, att, att använda sig av dessa sätt, att strama åt politiken, att bromsa, så att det inte blir en för kraftig inflation. Vid en lågkonjunktur istället, så är det viktigt att få igång Eh, ekonomin och, och då bedriver man istället en expansiv... Alltså man tutar och kör, man sätter pedalen, alltså i gasen i botten. Eh, till exempel man ökar bidragen. Eh, man försöker skapa fler jobb, till exempel att man ser till att börja bygga eh, bostäder eller skolor, eller ja, för att generera mer jobb. Eh, man kanske till och med sänker skatter på olika saker för att man ska har råd att köpa. Eh, problemet med den här ekonomi, ekonomiska... Eh, alltså problemet med expansiv finanspolitik, det är ju att eh, på kort sikt så går ju statsbudgeten inte ihop. Alltså det går inte ihop, den går back. Eh, men på lång sikt så kanske det... Eller ja, det blir ju bättre på lång sikt. Eh, när det gäller penningpolitik då så sa jag ju att det var Riksrä Riksbanken som är eh, central och viktig. Och Riksbanken är ju en central statlig myndighet. och Deras viktigaste verktyg det är ju reporäntan. Reporäntan är det viktigaste verktyget för, för, för Riksbanken och i, inom penningpolitiken. Och reporänta, det kan man säga att är den ränta som Riksbanken lånar ut pengar till andra banker. Som SE-banken, Handelsbanken, Swedbank. Så Swedbank, Handelsbanken, Danske Bank och så vidare, de lånar pengar från Riksbanken. Och Den här räntan då som de får betala tillbaka den kallas för reporänta. Den här är ju jätteviktig för mig som, som enskild individ. För när jag ska gå till min bank, Swedbank har jag, och så vill jag låna pengar för att jag vill köpa ett hus. Och, och då går jag till min bank och så, så får jag ett lån och Beroende på reporäntan så, så sätts räntan på mitt lån. Så är reporäntan låg så kommer jag få en låg ränta utav min bank. Men är reporäntan hög så kommer ju räntan som jag får betala till min bank vara betydligt högre. Och Man kan väl säga att eh, jag köpte mitt hus 2009 och sedan dess har ju räntan, reporäntan legat väldigt, väldigt lågt. Så jag tror att jag har bara en, en... Den har legat kring noll, faktiskt. Och jag lånar pengar från min bank på ungefär 1,9 procent. Så det är väldigt, väldigt lågt. Medan min syster, hon köpte sitt hus för 25 år sedan, så var reporäntan jättehög och hon fick låna belåna sitt hus med 16 procent, och det är ju jättemycket mer pengar. Så reporäntan är ju då också ett sätt att gasa eller bromsa, så att när man behöver bromsa, så är det ofta väldigt vanligt att reporäntan faktiskt höjs, men det har den faktiskt inte gjort det senaste. Så det är positivt för mig som har lån. Så penningpolitik, alltså om vi återvänder till penningpolitiken, så expansiv penningpolitik har vi också, precis som vi har expansiv finanspolitik. Och vi har också åtstramande penningpolitik, precis som att vi har en åtstramande finanspolitik. Så vid expansiv penningpolitik så vi vill vi stimulera, vi vill gasa, vi vill stimulera efterfrågan vid lågkonjunktur, och det gör vi till exempel genom att sänka räntan, för att få företag att låna pengar, att investera och skapa nya jobbmöjligheter. Och vid åtstramande penningpolitik, så försöker man då höja räntan. Eh, Riksbankens uppgift, alltså Statens Centralbank, har ju som uppgift att se till att betalningssystem fungerar. Eh, de har som uppgift att ge sedlar och mynt och ta hand om guld och valutareserven. De har som uppgift att se till att värdet på pengarna är stabilt, alltså inflationen. Eh, och i Sverige så vill man försöka hålla inflationen på cirka 2 procent och då genom att styra då med den här reporäntan, alltså bromsa eller gasa. Och vi har lyckats ganska bra med detta i Sverige, att hålla inflationen ganska så jämnt de sista 15 åren. Man brukar ju prata när det gäller ekonomi, om produktionsfaktorer. Och för att kunna tillverka olika varor och tjänster, så behövs det Produktionsfaktorer, det kan man säga är ett slags medel för att kunna producera, för att kunna tillverka varor och tjänster. Och man brukar prata om naturtillgångar som en produktionskraft. Man brukar prata om arbetskraft som en produktionskraft. Man brukar prata om realkapital som en produktionskraft. Och Det här med naturtillgångar, för att kunna producera till exempel en mobiltelefon, så behöver du vissa råvaror. Du behöver guld, du behöver kobolt, du behöver en hel del olika råvaror. Men du behöver ju också arbetskraft och du behöver folk som kan och vet hur man gör. Och du behöver en byggnad för att för att, för att ja, sätta ihop de här, du behöver olika former av maskiner kanske. Datorer, för, ja, olika former av utrustning, för att det ska vara möjligt att eh, ja, skapa, producera, tillverka en mobiltelefon. Och det kallas för produktionskrafter. Och här kan du se lite vad som, som finns, bara några saker. Det finns många mer saker i en mobiltelefon. Men det finns många olika råvaror till exempel. De viktigaste frågorna när det gäller ekonomi, det är ju vad ska produceras och hur mycket ska produceras. Ska vi producera jordgubbar, eller ska vi producera potatis? Och hur många jordgubbar ska vi producera, eller hur många potatis ska vi producera? Så vad ska produceras och hur mycket? Det är en viktig ekonomisk huvudfråga. En annan viktig fråga är hur ska produktionen ske? Ska den ske med hjälp av maskiner? Ska den ske manuellt, alltså för hand? Och vem eller vilka ska producera dessa varor och tjänster? Är det företag? Är det privata företag? Är det offentliga företag? Är det staten? Vem ska producera? Eller vilka ska producera? Och hur ska de här varorna och tjänsterna fördelas mellan samhällets olika medlemmar? Ska alla få lika mycket? Eller ska de som har pengar få mer? Eller de som inte har någonting ska få mer? Alltså, hur ska varorna och tjänsterna fördelas? Och när ska produktresultatet konsumeras? Och det finns ju lite olika svar på de här frågorna. Och svaret beror lite på vilket ekonomiskt system som, som, som är i fokus. Och vi har, man kan säga att vi har tre huvud, huvud, huvudsystem, huvudekonomiska system. Planekonomi, marknadsekonomi och blandekonomi. Och jag vet att i, i läroboken så tar de också upp kretsloppsekonomi. Men när det gäller planekonomi, som inte är speciellt vanligt idag, men ni som kommer från eh, forna Jugoslavien och Öste Östeuropa, eh, mot ja, forna Sovjetunionen, eh, Ryssland, åt det hållet, där, där, där det har varit ett kommunistiskt och ett socialistiskt styre, så kanske ni har erfarenhet, eller har hört era föräldrar eh, beskriva en planekonomi. Och deras svar på de här frågorna, vad, hur mycket och till vilket pris. Eh, här, här i en planekonomi, så menar man att det här ska bestämmas utav staten. Staten bestämmer vad som ska produceras. Eh, till exempel, jag vet att jag, jag läste någonstans, i, jag kommer inte ihåg vilket land, men där bestämde staten att nu skulle man producera sängar, för att man hade väldigt mycket järn. Och då skulle man producera järnsängar, men det var ju ingen som hade ett behov av järnsängarna, utan man hade ett behov av mat istället. Men det fanns ingen mat att köpa, men det fanns en massa sängar. Och hur mycket staten och till vilket pris staten. Och vem skulle producera? Ja, det var staten som skulle producera, så det skulle vara ett statligt ägande. Alltså ingen fri marknad. Och staten skulle bestämma löner, varor och tjänster. Och idag kanske det inte är något renodlat land som har en planekonomi. Marknadsekonomi kan man väl säga är raka motsatsen. Och man brukar prata om USA som ett, ett före. före förgrundsland, man brukar prata om kapitalism ibland. Och här är det då marknaden, alltså köpare och säljare, som bestämmer över produktionen. Alltså vad som ska produceras, priset och konsumtionen. Precis som det här med jordgubbarna och ni vet, mannen på, på torget. Så ekonomin styrs här av utbud och efterfrågan. Och jag minns ju i Sverige så ville man lansera en gul ketchup för några år sedan. Men, och den smakade samma som röd ketchup. Den var gjord av gula tomater. Men det var ingen som ville köpa den gula ketchupen. Och där bestämde ju då konsumenterna att nej men vi vill inte ha någon gul ketchup. Och då var man ju tvungen att ja, sluta med produktionen utav gul ketchup eftersom ingen ville köpa ketchupen. Eh, och det här är ju en ekonomi som kännetecknas av konkurrens, eftersom det är många eh, intressenter, det är många företag. Det är, en, det är en, liksom en fri, fri marknad. Och ja, vad, hur mycket av vinsten, produktionen, AI, vad som ska produceras. Det är produkter som ger störst vinst, kommer att tillverkas. Eller som har bäst kvalitet. Ja, men Apple kan ju ta ganska mycket för sina mobiltelefoner. För att man har ett varumärke. Och det är svårt att slå sig in på, på mobilmarknaden. Samsung har väl lyckats ganska bra, men det är vissa som inte kommer in för att Apple har gjort sig ett namn och kan ta priser då på grund av sitt namn. De mest lämpade företagen ska produceras. Det är marknaden som avgör löner, varor och fördelning utav tjänster. Eh, blandekonomi, i Sverige har man brukar säga kännetecknats av blandekonomi, men jag tycker nog att vi har rört oss väldigt mycket åt det kapitalistiska, åt marknadsekonomin, i och med till exempel att vi har släppt skolan fri. Eh, och så vidare. Men blandekonomi eh, brukar man säga är en blandning av plan och marknadsekonomi, eh, där man vill att både staten och marknaden ska styras. Och Jag kanske kan hävda att nästan alla länder kanske har någon form av blandekonomi. Men procentuellt då hur mycket staten och respektive privata företag styr, det skiljer sig. Och När det gäller blandekonomi, vad ska produceras och hur mycket? Ja, det är både staten och marknaden som bestämmer. Vem ska producera? Jo, det är både offentlig sektor och företag som ska producera. Och Hur ska det fördelas? Ja, det är både marknaden och politiker som avgör då, fördelningen utav löner, varor och tjänster. När det gäller Sverige, då så, så sa jag det att vi har ju en, en blandekonomi. Alltså vi har en marknadsekonomi med inslag utav planekonomi. I Sverige till exempel, så styr staten över försvaret, polisen och, och brandkåren, alltså så kallade kollektiva varor. Men också faktiskt över Systembolaget. Systembolaget är ju statligt ägt. Medan man nu har släppt, man har släppt ägandet av apoteket. Så för, jag vet inte exakt hur många år sedan, men cirka 6 sju, åtta år sedan, så var ju faktiskt också apoteket statligt ägt. Men idag så kan företag då gå in, till exempel Kronan är ju ett apotek, som är privatägt numera. Eh, inflation då, eh, för er som inte vet, så är det ju, eh, betyder ju det här att priserna ökar och pengarna minskar i värde. Alltså pengarnas bytesvärde försämras. Eh, om vi tar till exempel 1930, så kostade det 50 kilo ägg. Eh, lika mycket som 5 kilo ägg 2010, alltså 100 kronor. Eh, och det här inflationen kommer från det latinska ordet för uppblåsning, man blåser upp. Eh, och Här kan ni se bilder på 30-talet, då hade vi en hyperinflation, eh, i, i Tyskland framför allt. Och eh, de här barnen de, de bygger liksom Ja, de bygger upp en triangel utav pengar, och, och kvinnan till höger, hon eldar upp pengar i sin kamin, för att man hade så mycket pengar. Det kostade liksom en skottkärra med pengar för att köpa en liten mjölk. Så pengarnas värde hade, hade, hade minskat. I Sverige så mäter man inflation med hjälp av konsumentprisindex. Det är Statistiska centralbyrån, SCB, som varje månad mäter priset på de, ja, ett antal varor och tjänster, som ett svenskt hushåll konsumerar. Och så jämför man de här varorna och dess kostnad, en viss månad med samma månad nästa år. Och om priset då har ökat, så, så är det en inflation. Och här kan vi se inflationen 1960-2012 och ni kan ju se att från 1995 och framåt så har vi haft en ganska låg, alltså 2 procent. Medan tidigare så hade vi betydligt större fluktuationer, alltså svängningar. Nu ska vi se här. Ja, jag tänkte faktiskt inte ta något mer idag, utan jag tänker att fundera lite på det ni har lyssnat. Eh, ta gärna med, skriv gärna upp någon fråga som eh, du känner att eh, du vill ställa imorgon till dina klasskompisar eller till mig. Eh, fundera lite på vad finns det för fördelar och nackdelar med de här till exempel olika eh, ekonomiska systemen, planekonomi och marknadsekonomi och blandekonomi. Eh, ja, lite, lite grann kring det här med Eh, ek ekonomi. Så ta med dina funderingar och frågor till imorgon. Så ses vi klockan 10.30 och, och vi kommer hålla på till klockan 12. Och sen har nu eh, studiegruppsarbete efter det. Eh, tack!